Som inflyttad svensk på Åland följer jag förstås Robinson och såg att det finns en åländsk kock med, Micke Björklund. Jag blev nyfiken och ville lära känna honom lite bättre och bjöd med honom till en känd åländsk plats. Jobbigt! Har du tänkt skjutsa dig? Ja, det gick ju bra ändå. Nu står vi här. Det är väl skönt? Va? Jätteskönt. I Bomarsund. Nu ser man inte så mycket vatten här runt oss, men vi har ju en fin vägg bakom oss i alla fall. Ja, nu tänkte jag att vi skulle köra lite strömming, va? Ja. Yeah. Blir det bra? Har det du gjort mycket bra. Strömming? Jag har inte gjort strömming alls faktiskt. Du har inga det? Nej. Nej, men då ska jag lära dig också, vad roligt. Strömming är ju egentligen en otroligt viktig åländsk råvara. Utan strömmingen så skulle inte Åland finnas. Du är inte rädd för att hålla i dem? Nej, vi får se. Vad gillar du strömming? Tycker du om att äta strömming då? Nej. Det gör det inte. Ja, men vad roligt. Så då är det ju så att nu får du ju lära dig liksom från början, precis. Och sen så klipper du liksom här vid buken så klipper du. Nu under. Ja, under den. Så här, så att du klipper liksom en sån här hela vägen. Ja, nu är du på ryggen. Så det är där du klipper. Så sätter du ner den så skrapar du ut det där som är inne. Och det här är ju det själva... går så fort för dig, jag hänger ja, riktigt på. Men det är ju det här som är roligt, liksom, att man lär sig liksom också. Så skrapar du bort det där med kniven. Så. Och sen så ser du ju då, liksom, du har ju ryggbenet. Och då så tar du övre sidan först på det här ryggbenet. Och sen så känner du, precis som du filerar en vanlig fisk, så går du med den. Så får du en riktigt så här ser du. Ja, okej. Okay. Ser du? Perfekt, då har du den. Sen ska du klippa av den där. Ja. Sen så har du ju benet och då lägger du det att du har slagsidan bortåt. Du slagsidan har, är den sidan som... Det är den sidan där och där har du ju benet. Uff, kolla. Ja. Det här är stjärnklass. Men det där börjar ju... Och det är första du gör det där i hela ditt liv. Ja, det är ju sånt här som egentligen man borde lära sig redan i skolan. Hantera strömming. Sen ska du klippa bort den där fenan. Ja. Och då är det lättare om du sätter ett finger under så här. Och sen så tar du bara lite försiktigt med saxen så. Okay. Utan att klippa i fingret. Yes. Helt enkelt. Då kan vi köra på lite här. Så får du testa lite mer med någonting. Ska vi göra fler då? Ja, vi gör fler. Hur gör man då mycket när man vässar en kniv? Då håller du den så. Och då gäller det att du ska ha rätt vinkel. Då har du den så här. Man har det vassa mot sig? Jo. Ska jag visa jag vässar min kniv? Ja, du vässar så där bort. Så här gör jag. Bra. Fortsätt så där så blir den aldrig vass. Men... Ja, bra. Ja, ser du? Sen är det, man måste hitta sin rätta vinkel bara sen. Jag kan ta över det här nu. Du kan åka hem, Micke. Ja, okej. Okay. Tack. Jag kanske pajar hans västning här nu. Vi säger inte att jag gjorde på den stora kniven. Så. Nu har jag liksom lite förberett, plockat fram lite grejer här. Strömmingen, den känner du igen. Ja. Den har vi ju filerat här. Och sedan har jag så att jag tänkte att vi ska marinera upp den här. Och då marinerar vi upp den då med majonnäs, lite crème fraîche, senap. Här har vi en Dijon-senap och här har vi en Lasses-senap. Och Lasses-senap är ju lite sötare. Den är jättegod den. Ja, den är en bra mix. Mm. Och jag brukar säga att det är precis, jag brukar beskriva mig själv som en god senap. Den ska ju vara stark och sen en söt. och det är precis så jag är. Så, är det så? Ja. Yes! Och det som vi ska börja med är att vi ska ta och blanda den här marinaden helt enkelt. Då tar vi en sån här bunke. Och sen har vi en sån här. Så börjar vi med majonnäs. Och då sätter vi ungefär 2 deciliter majonnäs i. Så lite hårdare. Och då har du anpassat det till hur mycket fisk vi har nu då? Ja, och ungefär. Och hur mycket fisk så, ungefär då? Det här har vi till, det är ungefär till 4 portioner det här som är där som vi har. Och sedan så tar jag crème fraîche
Och här så tar jag ungefär ja, en deciliter. Sådär. Mm. Sen har jag ett ägg. Och ägget sätter jag dit bara för att jag får den här själva. När vi ska steka sen så kommer det ju att koagulera. Så då får vi allting att hållas fast. Okej. Så. Vackert, va? Så sedan, ägget kan man säga är matlagningens klister? Klister kan man säga, absolut. Ja. Mm. Det kan man göra. Så tar vi dijonsenap, osötad senap. Så tar vi ungefär 2 matskedar. Sådär. Jipp. Sen tar vi Lasses senap. Och det tar vi lika mycket, 2 matskedar ungefär. Det är så härligt att du liksom bara höftar. Ja, så är det. Ja, man vet ju aldrig. Men det är ungefär som... Ska vi smaka av det där nu då? Eller kör vi på bara? Ja, nu kör vi på ja. Här. För vi ska ha lite salt. Ska vi också ha. Det behöver man alltid. Ja, höftar vi lite. Oj, så höftar vi. 2 nypor. Mm. Och så tar vi peppar. Lite i också. Alltid gott. Sådär. Och sen ska vi också ha lite dill. Funkar ju bra kniven nu. Ja, nu fungerar den. Nu. Ja. Tack vare att du väster den så bra. Där. Ja. Sådär, så blandar vi om här också. Nu ser du här vilken röra vi har helt enkelt. Gött. Och sen ska du få ta och sätta i lite strömming. Och då sätter man dem på det här sättet. Först att man täcker första lagret. Och de här grejerna som vi har här så är det ju stort sett så får du tag i allt på Åland som vi är. Strömmingen är mycket bra på Åland. Senapen går jättebra. Majonnäsen, ägg, olja har vi. Så den kan du också laga en helt åländsk majonnäs. Crème fraîche har vi också produktion av. Och stark senap, dijonsenap typ, så finns ju också åländsk. Lasse lagar också en dijonsenap som inte heller påminner om dijon, som är färsk potatis. Sparris har vi också. Och smör. Fantastiskt egentligen att Åland, den här lilla ön, har så här många olika typer av... Absolut. Och det här är ju bara ett axplock av vad som egentligen vad som finns. Ja. Vi är ganska självförsörjande här på Åland med produkter som vi har. Då ska vi ta fram och börja själva paneringen. Och då är det bra om man har en plåt eller en tallrik eller någonting sånt. Mm. Rågmjöl. Det här är så fint tycker jag. Det blir liksom så här att det... Se. Fantastiskt egentligen. Men man har aldrig vanligt mjöl utan det är rågmjöl. Jag tycker att det är bäst med rågmjöl och det är väl det vad man har lärt sig med. Men det går ju också bra med vanligt vetemjöl. Sedan så har vi ströbröd. Alltså ni gör eget skorpmjöl? Jo, vi river just bröd som man kör med en annan så att det blir lite Jaha. Så. Och det brödet, så hemligheten är, nu avslöjar jag den, så är att man låter inte brödet torka för hårt. För att om det är helt hårt så blir det bara smulor. Ja. Men om det är lite sekt när man kör det genom maskinen så då får man det mera så här luftigt. Och sen torkar man det. Och då ja, får man det så här. Det ser trevligare ut när det är lite större så där, än när det är det här smuliga som ser ut som en sandström. Då ska vi göra så att man tar upp en strömming så här. Så man får. Lägger man den på det här sättet. Sedan så har vi ju en panna här. Så att vi ska ta och steka. Och då har jag liksom smör. Och det är ju det här åländska smöret som jag är uppbyggd av. Det här har jag ätit hela mitt liv. Och det här är ju det bästa. Hur menar du? Tycker du att jag är tjock? Nej. Det åländska smör ska man ha. Ja. Det är det. Och så sätter jag det i här pannan. Och jag steker ju oftast grejer i gjutjärnspannan. Och när man steker fisk så ska man ju också ha ganska mycket smör i pannan. För det är ju det här som gör att det blir gott liksom. Nu är du snabb här. Jag känner att jag får spida upp. Det vet du. Det... Frun säger att jag är den snabbaste som någonsin har haft så att du har nog lite rätt i det. Ja. Så får du komma hit. Ja. Får du komma här och se hur det arbetar. För nu steker vi de här liksom. Det är riktigt. Strömmingen mår ju bäst av om den får stå och puttra lite i pannan i smöret. För då blir den absolut
som godast. Ja. Kan man sätta i lite mera smör också. Jag tänker, Micke, du är ju aktuell i Robinson just nu. Mm. Att hur hanterar man hungern? Ja, den är ju den svåraste. Jag tittar ju på Robinson nu, men det är liksom, det är några som nämner det liksom. Men annars tycker jag att ni tuffar ju på där och det verkar ju ändå gå ganska bra. Men... Jo, men det finns ju, vi äter ju ändå lite kassava och den här biten som vi äter där. Så vi får ju i oss lite mat. Men jag märkte ju bra där att sådana som idrottar mycket och behöver mycket, så de har ju jättesvårt att inte få någon energi i sig helt enkelt. Så det är nog de som det tar mest på. För oss andra så klarar vi oss lite efter då. Men ett bra sätt som vi gör där ute på ön, så var ju att dricka mycket vatten. Att man hela tiden drack mycket vatten. För då överlever man i alla fall. Mm. Så ska vi göra själva det här som vi ska till då. Och då har jag ju färsk potatis. Som jag har tagit och skrubbat ordentligt så man har fått bort allt skal. Mm. Och de tar jag delar. Och de här är färdigt kokta. Och när man kokar en åländsk färskpotatis, så är det så att du har kokande vatten. Sätter du i lite havssalt i där. Och så får det koka. Och sen en rejäl bunt dill. Och sen tömmer du i potatisen. Du börjar ju aldrig med färskpotatis ifrån kallt vatten. Utan vattnet ska koka så att det blir riktigt tryck på det. Då får du den bästa smaken. Sådär, så sätter vi i här. Och här är ju också så att jag värmer det bara i smörvatten. För färsk potatis behöver, eller ny potatis, behöver själva värmen. Så har vi lite peppar på. Och det här behöver egentligen bara bli varmt. Och då lägger vi också lite sparris i här. Och nu så är den här så mjäll och fin, den första sparrisen. Mm. Så då ser man till bara att ta själva toppen så här. Mm. Som är. Och den här ska ju bara bli lite ljummen helt enkelt. Okay. Så då sätter vi ner den här nu. Så potatisen, hur länge har vi haft den där? Den har nu bara blivit varm så här, med lite smörvatten som du ser. Och så ser man på sparrisen att den börjar mjukna till sig lite grann. Så då tar vi liksom, lägger lite sparris och där. Så kommer lite potatis. Sen så tar jag lägger. Jag tycker faktiskt att det här är gott. Du gör det? Så här långt. Faktiskt, det var ju... ja, det är bra. Kan man ju ha lite sådana här, lite babyspenat och lite örter på. Man vill ju ha lite sås till det här också. Ja, man gör så, ja. Ja, och då brukar jag bryna lite smör bara. Brynsmör, det kan ju verkligen lyfta många maträtter, tycker jag. Ja. Smör är nog en fantastisk produkt egentligen. Så, nu ser du att man har fått det lite sådär. Ja, lite bubbligt. Då vill man stoppa ner skeden och bara... Och så sätter man bara på det så här. Ja. Så, varsågod. Får du smaka lite där? Ska jag smaka? Mm. Ska jag smaka först eller smakar vi samtidigt? Nej, smakar du bara. Annars kan jag tycka att om man äter någonting tillsammans och äter, så är det mysigt att stoppa in det samtidigt i munnen. Så man har så här. Jag menar inte att du måste göra det, men det vore ju trevligt på ditt sällskap här. Du tycker det? Lite potatis. Okej, ett åt jag. Oj, det var jättegott. Strömmingen, det smälter liksom i... Godare än vad jag trodde. Vadå? Ja. Mm. Och just senapen och strömmingen så tycker jag går bra ihop med varandra. För man får lite syra av senapen som går in också i strömmingen. Mm. Mm. Och sen när du steker den, att du får den krispig. Och lite... Den är klockren. Det här skulle, jag tar lite till, ja. Barn skulle ju älska det här istället för fiskpinnar. Så skulle man äta strömmingspinnar istället så... Men du kan väl börja producera det där, mycket strömmingspinnar. Ja, det skulle jag. Ja. Mm.